Nu får du gå och äta din mat, min vackra vän. Oj, det är så bra där nu. Kan du stå där nu ett tag? Ja. Du står där och var lugn och fin. Jag kör det här. Nej, vi rör på dig med. Ja, men ta din tid. Ta din tid. Nu kan vi lugna oss lite. Ja, inga mer plastpåsar och inga mer spring i snön. Så. Hallå, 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 hallå. Vad är det nu jag vill säga? Vad är det jag vill säga? Låt mig tänka, låt mig tänka. Jag vill ju presentera mig. Vill jag ju göra. Ja, ta det lugnt. Så. Stanna där, ät en mat. Jag trodde först att det skulle gå, vet ni, med att ha henne helt lös. Och hon skulle stå där i fin lugn och ro och äta. Men jag gick lite för hastat. Kanske om... när vi har gjort det sen några gånger. Då kommer det gå bättre. Men detta är första gången... Hon blev rädd för en plastpåse först och bara kila iväg. Så jag fick ju springa och flåsa upp mig. Jag blev helt anfådd. Men, nu är det så. Nu kör vi. Jag vill presentera mig. Först och främst till mina vänner. Till er som känner igen mig. Till er som har sett mitt ansikte förut. Till er i denna stad som vet vem jag är. Jag vill presentera mig som den jag är just nu. Och vad jag har gjort den senaste tiden. Och hur jag har förändrat mig själv. Hur jag har uppnått nästan allt det jag ville hitta i livet. Det har kommit till mig. Kommit till mig i inspiration, i glädje, i gemenskap. Det har bara flödat. Det har varit helt fantastiskt, har det varit. Och jag vet att ni har sett väldigt lite av mig. Och den personen ni ser här idag är nog inte den personen ni såg sist ni såg mig. Om ni inte såg mig nyligen. Hur som helst. Hej Kira. Ja, hej Gunnar. Hur som helst, hej på er. Och jag är jätteglad att ni ser mig, att ni är här, att ni delar det här. Att ni tar del av detta. Det gör mig jätteglad. Och jag vill så gärna se er. I verkligheten också. Och det kommer vi göra en dag, jag vet det. Jag har mycket planer, jag har så mycket planer. Som jag bara vill ska hända. Och så länge man har en idé och en vilja så är det bara att genomföra det. Så är det bara. Så, vad är det som har hänt då? Jag har funnit mig själv. Jag har blivit accepterad i mig själv. Jag har funnit ut ett sätt att hålla mig glad varenda dag, kan jag lova er. Och detta är ju då genom att man surfar på känslorna. Man håller sig där så länge man kan. Och när man inte kan det längre, då tar man reda på varför man inte kan det längre. Det är väldigt enkelt. Men det handlar ju om att möta vissa rädslor i sig själv. Och det har jag gjort många gånger om. Annars hade jag inte stått här framför nu, ute i skogen, med min häst här och bara stått och pratat för mig själv rakt ut i tomma luften. Men, det gör jag nu. För jag vet vad jag vill göra med det här. Vi får se hur snabbt jag kan göra det. Mörkret faller och jag har mycket att säga. Så jag vill bara presentera mig. Jag heter Angelica, det vet ni om, ni som känner mig. Det är kul. Jag är lite smånervös, lite grann sådär. Tappar tråden lite på vad jag vill säga. Men jag går tillbaka till det igen då. Vad har jag lärt mig? Vad har jag lärt mig? Vad har jag lärt mig? Jag har lärt mig det att en nervositet
Det är något användbart. Något mycket, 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 mycket användbart. För när vi är nervösa för något. Vi är riktigt nervösa för något. Så är det våran kropps sätt att förbereda oss. På något som vi verkligen, verkligen vill göra. Behöver göra. Det är verkligen så. Nu är det någon som inte kan slappna av riktigt här, va? Ja, ta det lugnt nu. Så vi kan alltså vända denna nervositet. Vi kan vända den till något bra. Vi kan göra oss fokusera. Och det är det jag vill göra. Först ska jag bara göra en grej. Så, nu tar vi den här. Och så flyttar vi den. Bra. Ja. Och så ställer vi oss här. Kom igen. Så. Och så föreställer du dig att du står i din box nu och allt är frid och fröjd och du bara står och äter nu. Okej, gumman? Lugna dig nu. Såja. Såja, ta det lugnt. Bra. Duktig tjej. Så. Jag tror vi är på rätt spår nu. Så. Sen vill jag tacka vissa personer. Redan nu. Jag vill tacka min mor och min far. För att ni har gett mig det liv som jag har haft. Så att jag kan bli den här människa jag är idag. Jag vill tacka er från djupt av mitt hjärta. Verkligen. Och jag älskar er. Jag gör verkligen det. Och jag vill hälsa till dig, mormor. Och till Lena och till Christer. Och till min släkt som finns där uppe i Boden. Jag älskar er och jag tänker på er. Just i detta nu. Och jag vill... Jag vill tacka min vän Camilla för att hon har... Gå in. Ja, gumman. Gå in nu. Så ja. Och så ställer vi oss där. Kom igen. Bra. Ja, så ja. Du, jag vet att du också vill något annat. Men nu vill jag mer än vad du vill. Okej. Okay. Jag vill tacka dig, Camilla. För att du var verkligen den som fick mig att tro på mig själv. När jag såg att du bloggade och jag såg att du kunde göra det här. Så tänkte jag, what the fuck, det är klart jag också kan göra det här liksom. Så tack Camilla för att du tog det där initiativet som jag hade inte kunnat ta det där först. Jag hade inte kunnat ta det första steget, men det gjorde du. Och jag är så jävla tacksam för att du är så fin och vacker vän som har alltid funnits där för mig. Oavsett vad, och du har aldrig dömt mig, du har bara accepterat mig precis som jag är. Jag älskar dig för det, Camilla. Jag älskar dig för det. Så sen vill jag ju varmt välkomna alla andra svenska medborgare där ute som finns där idag. Naturligtvis. Jag är jätteglad att ni är här, att ni ser detta. Och jag vill ju egentligen lära... Sprida denna glädje. Jag vill dela med mig av det. Jag vill dela med mig av livet. Av allt som gör livet så himla jävla vackert för mig idag. Jag vill dela med mig av mina erfarenheter. Jag vill bara visa er. Visa er vad man kan göra med en vilja. För idag så är den där viljan så borttappad hos de flesta. Folk vet inte vad de vill idag. Och jag vill väcka den viljan till liv igen. Och jag vill använda mig själv som ett exempel på det. I så många lägen jag bara kan göra det. Ett exempel, ett exempel, ett exempel. Hela tiden. För det är det bästa sättet. Har jag kommit fram till hur man på bästa vis undervisar. Det är just att ha sina egna erfarenheter. Och sig själv som ett exempel. Så man inte går runt och dömer någon annan för vad de håller på med. Så... Tack för att ni alla ser detta och är här. Och jag hoppas verkligen att det inte är för mörkt nu. Och jag hoppas ni hör mig, framförallt. Så nu då. Nu vill jag ju gå ut och tacka nästa grupp människor. Jag vill tacka dem. Nej, inte tacka. Bjuda in. Gumman. Kom igen nu. Vi är snart klara. Jag lovar dig. Det är mörkt snart och då kan vi ändå inte stå här och filma. Nej, gå in. Kom igen. Där. Lite till. Lite till. Jo, jag vill bjuda in
folk utanför Sveriges gränser. Såklart liksom. Varför inte? Det är internet. Jag har en egen webbadress. Det är klart, vem som helst kan höra mig nu. Så jag vill bjuda in er. Ja, nu ser jag ingenting, gumman. Sådär, bra. Lugn nu. Ja, nästa gång ska vi göra det bättre, jag lovar. Det blir så stressigt denna gång. Ja, men vi får göra det bästa av det i alla fall. Eller hur? Ja, det går att göra det bästa av det i alla fall. Okej. So I want to invite you other people. I want to invite the people outside of Sweden. I want to share this with you. This didn't really go as I planned in my head. It was much smoother in my head, but this is good anyway. This is my friend here, Dora. Kom igen, gumman. Kom igen. Ta det lugnt, tjejen. Ta det lugnt. Vi är snart klara. Okej. Vill du inte att jag ska säga hej till dessa människor, eller? Ja, kan du hålla det här, gumman, så... Ta det lugnt nu, tjejen. Lugna dig, gumman. Okej, det är inte långt kvar nu. Lugn nu. Kom igen, lugn nu. Så. Ta det lugnt. Så. Bra, lugn och fin. Så. Bra, tjejen. Nu har du inget här kvar. Nej, nu har du inget här kvar. Okej, ta det lugnt, gumman. Så ja. Ska jag behöva jobba med dig hela vägen bort från det där sinnet du har nu? Du är inne i panik nu, okej? Ta det lugnt. Så ja, bra. Och så jobbar vi oss från det. Ja. Bra. Så. Kan ni stå nu? Några minuter till. Ja, men några minuter till. Kom igen. Ja, ni. This horse, she have a powerful will. That's why she has been so misunderstood in life. She have been blamed for so many things. She have been hurt. She have been hidden so many times. She was a racehorse for a few years back. Today she's only 6 years old today. And we are very good friends and we are only gonna get better friends, okay? That's right. Lugn nu, gumman. Jo. Very strong will in this one. Okay, I'm gonna make myself fast now. I invite you now. I'm happy you're here. I'm so happy you are here. I was thinking to myself, why do I limit myself? I know I'm good in English. I'm splendid good in English for reasons I can tell you later. But I'm really good in English and I have a lot to say. I have a lot in my heart, so why don't I just share this? Why can't I make a combination of Swedish and English? And why can't I make a combination in the blog where I write and where I show videos and where I show music and I just show you my life completely? Because, you know, the last 3 months I've just spent brainstorming about what it is I have really learned in life and why I have learned the things I have learned and what experience I have had. I have always been a very, very, you know, what's the name? Someone who's thinking a lot. And before this change happened in me, I could just sit like 4-5 hours in the sofa after work, just sitting there
and just thinking of nothing or something that I didn't understand why. So now I have like really figured out what it is that my thoughts contain of, and I have put them together. I've puzzled out my life. Up, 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 num, num. Ooh. Yeah. I have puzzled out my life, and I have understood my purpose of it, at least the beginning of it. So I have today a lot of bad habits. I have plenty of them, I promise you. Because I didn't spend any time trying to change those habits yet. Because I wanted to have a place to change them on first. And I wanted to invite as much people as I possibly could before I start to really change these habits of mine. So I just switched this to a very, very good side. This is going to be great because I know a lot of people out there are suffering with some bad habits the way I do. So I was thinking, why not? Why don't I just take all of these bad habits and turn them into a good thing? We can make the change together, at least the one who wants it, I mean. Okay, take it easy. Yeah, that's my friend here. She has learned me so much about life. She has been the best one in my life who has truly reflected all the time who I am in this very moment. This is horses. They are reflecting on people. That's their job here. That's what they are made for. So. Okay. There is something. Was something I wanted to speak to you about. Ta det lugnt, gumman. Ja, ta det lugnt. I'm leaving you a gift here. Down on this website, I left you a lifted Valentine's gift. And hey, ta det lugnt. I left you a Valentine's gift. And this is something that is known from many people. It's known by title. For me, in my own taste, it's a very destructive title. So I'm changing that title. I'm changing it to, what do we want the future to look like? Okay? What do we want it to look like? So I hope you enjoy it, and I can only tell you this, that if you like what you are hearing, if you like what you are reading, if you like what you are seeing, please just join me in this and share this on your Facebook wall. Share it and join me in this big heart that I have been growing. So the more people that join in this heart, the heart of love, the more people, the faster we'll grow, the more we will beat. I promise you guys, this is how love works, when we start to share our feelings. Okay? I really hope I'm in all the picture here. So I'm sending out my heart to everyone now on this Valentine's Day, because I have put my heart and soul on believing in myself so much that I can do this. I promise you guys, that's the complete truth here. Now she's almost knocking this thing down. Okay, I'm gonna wrap this up. I see you guys tomorrow. Have a beautiful day.